Hejsan, det här är jag. Ni heter Timmy Carl Bertilsson, 1995. Just det. Jo, här är YouTube-kanal 20 under Sofia. Just det. Idag blir det fredag. Datum är... Det är 26 januari idag, just det. Det är fortfarande. Ja. Imorgon på lördagen, då så blir det att jag ska plockera på på Facebook till med gamla tjejen. Ja, det är därför om man där på bilden. Jag tror inte att på att han ska inte han inte bra på kvällen nu hela tiden. Nej, därför. Men det är bara jag. Timmy är bättre. Det är bara jag som är bra. Alltid är snäll på kvän. Är det? Ja, är det. Är det bara så? Men det är inget... Inget av i uppnån om andra killarna. Nej. Ni får inte göra om mera gånger. Alltså. Det är bara jag kan få i uppnån. Ja, just det. Det är bara en som kär med. Det är Karin som jag väljer. Ja. Karin hon har också varit med mig om henne. Karins kille, det är jag, just det. Ja. Så är det så. Nu kan jag inte göra någonting mer, just det. Det är bara jag. Jag får privata saker så med grejer med jag och min flickvän. Då kollar du då. Ja, inte för nyaste killen tar skiten. Nej. Han får inte göra med min gamla tjej. Är det? Han får inte göra det. Och ett till. Får inte lika varandra. Näpp. Och ett till. Du pussas inte aldrig. Så. Aldrig menar. Jag kan. Annars jag kan se om det här som jag gör det. Ja. Jag min flickvän Karin eller Karl jag och min flickvän Karin och Karl på er. Jättemycket stirrade. Ja. Det är därför måste ni växa upp lite om ni ska inte göra tillsammans med en gång till. Annars ska ni göra avsluta på riktigt om det. Ja. Lägg av med gamla tjejen och gamla och till. Och till, sluta med det om det också.
Ja. Det gjør inget om det her igjen. Nei. Nei. Men han, tar han ikke bra på kvelden alt någonsin her nu. Nei. Her gongen, måtte byttes. Ja. Og et gille. Nå kommer det min pappa. Hvis det. Ja. Det er snart. Då flyttar min pappa. Min älskade älsklinge pappa. Han ville hälsa på mig om mitt jobb. Ja. Just det då. Då ska jag visa runt lite sen. Ja. Just det. Jo. Här kanalen, studion. Här är perfekt. Bra videokanal. Jag och min flickvän då. Kolla då. Ja. Nu är... ikväll är jag bara mysigt med... Mysa med livet. Här nu, är det fortfarande? Ja. Så, men ändå jag läser med ännu mer igen, just det. På lördagen också läser, ja. Och lördag, och till söndag också läser. Massa gånger jag läser på, ja. Men det är för att jag vill att måste att alltid träffa mig hela tiden. Måste vilja. Ja. Det måste det. Ja. Nu kommer jag hem. Nu ska jag avsluta nu. Det är att prenumerera med kanal och ett till lacka och skicka alla länkar och till skriv in och kommentera studion. Hur fort som jag kan. Hur gick det i studioappen? Ja. Och ett till. Sök på mig. Timmis våra videokanal. 2024 kärlek. Ja. Sök på det. Och ett till. Glöm inte ringklockan till också. Och ett till är det bara så. Hoppas lyckan att till fredagskväll med er. Ja, jag ska inte filma mer igen. Nej. Jag ska filma på lördag. På imorgon. Ja, så. Har ni så trevligt fredagskväll och fredagsdag med er. Ja. Puss och kram från er. Alla på YouTube med tittarna och till kyss mig brud flickvännen med Karin. Ja, det är bra. Jag har lovat min älskade flickvän Karin. Hon har ringdagen hon och mig. Jag ville att hålla fast kärlek med för Karin då. Ja. Just det. Och ett till. Det är precis att jag hoppas jättebra fredags videokanal med er. Kyss mig när du vill, flickvännen Karin. Ja. Och just det. Ring kväll också. Glöm inte det i älsklingen. Just det. Så, nå. Vill du kyssa mig? Hej.